Ja, LHF Live heter det här lilla programmet och idag har vi en LHF Hero här. Lars Edström, välkommen. Tack, tack. Du spelade i Luleå Hockey 87-94 och sen 97-2001. Och så spelar du 94-97 i Frölunda. Det stämmer. Det är din hockeyhistoria i Sverige. Men nu har du blivit LHF Hero. Ja. Hur kändes det att stå där nere på isen? Ja, det kändes väldigt, väldigt hedrande, måste jag säga. Otroligt stort tack till Luleå som har den här traditionen och uppmärksamma oss. Forntida spelare, så att säga. Jättekul att få komma vara med på det här. Ja. Det blev ju 2 sejourer i Luleå och totalt 11 säsonger. Vilka är dina bästa minnen härifrån? Dåvarande Delfinen var det, va? Ja, mina... Givetvis det året vi gick till SM-final lite oväntat, 93 där. Sen att det varit ett tråkigt slut på, det var ju tråkigt. Sen säsongen 91-92 var väl också speciell. Kanske mer för att man fick komma med i landslag och grejer. Sen var det väldigt kul att komma tillbaka också den tiden efter SFO i Frölunda då. Så. Man har alltid känt sig väldigt välkommen här då. Det har alltid varit hemma ändå, någonstans. Så att det är den klubb som man har brunnit för alltid. Ja. Säsongen 91-92, så den var ju rätt speciell. På hösten fick du spela med Tre Kronor i Canada Cup. Där du ställdes mot bland annat Wayne Gretzky och de andra. Sen i februari spelar du OS i Albertville. Det måste ha varit enormt starka upplevelser, båda de här. Canada Cup var väl en chock när man kom med, ska jag väl bara säga. Man var ju egentligen, hade spelat 2 träningslandskamper. Och sen när plötsligt ringde Conn Evensson och sa att det skulle till Canada Cup. Så det var ju en chock. Sen när man väl är där är man ju mer i en bubbla och med alla andra. Så att upptäcker att det är helt vanliga killar allihop. Man fick ändå uppleva hur otroligt stora vissa av våra Börje Salmi, Mats Näslund och för Samuelsson. Otroligt hur stor de är där borta. Ja. Och sen även uppleva och se hur duktiga de här Gretzkan hade inte bara tur alltså. Han är skicklig. Ja, du konstaterar det helt krasst. Man har nog på näthinnan några moves när man vet vad som ska hända, och ändå så kan ingen stoppa. Nej. Det är fantastiskt. Ja, men så stora som Wayne Gretzky och de är var där borta, så stor är ju du här nu. Hur känns det? Ja, det... Nej, men jag känner mig hedrad i alla fall att få vara med på den här uppmärksamheten. Och som sagt, jag har haft otroligt många bra vänner fått genom hockeyn och framförallt genom Luleå. Och det är väl också ett stort del som man tar med sig i hockeyn. Att de vänner man får, de har man för livet. Ja. Lite skillnad från arbetslivet kanske, men man är så nära varann runt hockeyn i alla år. Så att, ja. Hur mycket följer du Luleå Hockey nu då? Jag följer dem hela tiden, men inte på plats ofta. Man har väl blivit lite mer soffpotatis. Och du hejar på dem? Ja, givetvis. Ja, för jag tänkte, sist spelar du ändå i Frölunda. Ja, men han där finns inga känslor. Nej, det är mer vänner kvar. Ja. Vad tror du om lagets chanser i år då? Jag tror man har jättebra chanser. Och målsättningen är satt högt, så att, och det är rätt med det här laget. Och det är ju de och motståndarna ikväll och kanske Frölunda som jag tror kommer att vara med och bråka i slutändan. Så här långt, om man skulle utse matchens lirare, har du spanat in någon sån? Vem ser extra pigg ut? Nej, jag tycker att det ser ganska lite ställningskrig i den här matchen. Att... Du vågar inte säga något, för då kommer ju alla rösta på den. Men det är givetvis... Lasse har ju hållit nollan hittills, så att får ta hand då. Ja. Du Lasse, jag måste fråga också, vad gör du idag? Idag jobbar jag som konsult på ett företag i Luleå. Kul, ja. Så man ser dig på stan. Ja. Du, jättegrattis till LHF Hero. Tack, tack. Tack så hemskt mycket. Vi ska nu nämligen byta plats in i studion.